kör vi. Sådär, det är tisdag och jag ska ge mig av till Göteborg och möta upp en dansk kille där, givetvis en dansk, Kim. Och så ska vi åka över till Frihamn och sedan till firman och så ska jag hoppa in i min nya bil. Och han får väl, jag vill ha 1000 frågor om allting och sånt här. Så att, men det är dags, jag och svärfar har grejat som fan, han har två, tre dagar och fixat. Så att nu är det dags att ge sig iväg, astaggad. Det blir en dag senare än vad vi tänkt. Jag trodde jag skulle åka iväg på måndag, men det blir tisdag istället. Så att, men ja, in i Audien och sen är det bara... Sitter man här och
fan inte hunnit filma mycket. Alltså det är helt galet hur mycket man ska lära sig. Man har varit rätt så... Ja, man har alltid gjort samma sak alla år. Och det ska jag typ nu med. Men det är mycket mer med papper, skriva, dokumentera. Man har varit bortskämd med det förut då. Så att, ja. Men jag sitter i Kungsör nu. Jag lossade vintrosa i morse. Jag stod i Örebro i natt. Så nu ska jag till Stockholm. Har jag ett par ställen där idag. Och så ska jag flänsa. Och så ska jag in till Sveavägen på fredag morgon. Imorgon på morgonen då. Ja, fredag morgon blir det ju. Lossar 35 pallar. Så lossar bilen, tillbaka släpen, flänsa, tillbaka in på Sveavägen, så blir det väl två vändor tror jag. Så det blir ju bra ju. Så jag ska hitta en, jag har fått lite tips om jag kan ställa släpen, så vi får hoppas att det går bra. Bilen, så fin, så himla fin. Dock ingen VDS-styrning, så det är, man har varit bortskämd nu det senaste, så att det är tungt som fan att ratta. Men det kan jag leva med. Bilen är så himla fin. Det är... vänta nu, skippa, det behöver jag inte höra. Det är inte 2000 lampor och så här, men... jättefin, kolla inredningen liksom. Det är top notch, välbyggt. Dock en 540. Men ja, nej, det går ingen nöd. Vi ska sänka stolen ska jag göra, för jag är inte så lång, så jag behöver sänka stolen. På med och lampa och lite så här, mest bara för att folk ska se att det är jag. Och bilen ska på svenska plåtar, så att så det är ingen som behöver bry sig. Så ingen som blir kapital och så här, utan den ska på svenska plåtar, svenskt bolag. Så att så det känns jävligt seriöst och jävligt bra. Så jag kom mig iväg där i tisdags, mötte upp en kille och åkte med han över till Danmark och sen så vad heter det? Åkte vi båten och grejen, och står en kille som rökar och tittar på mig och jag vet inte vad han håller på med. Han suger mest på cigaretten faktiskt, men ja. Men ja. Nej, men då så över till Danmark, flyttade in i bilen lite sånt, så jävla nice. Det har ni redan sett på videon här nu, men ja, så jävla kul. Och det RS3, vilket monster. Men nu har hållit mig rast, så att nu drar vi igen. Mot Stockholm, mot oändligheten. Precis varit inne på Luntmakargatan 29 i Stockholm och lossat en stor jävla pall här inne. Så nu ska jag till Västberga och hålla lite rast, käka lite mat. Och sen så ska jag till Nacka och Saltsjöbo. Och sen efter det så är det kvällen, så blir det nog rätt tidig kväll. Ja, det är ju klockan, ju, ja, hon är lunch, så det blir rätt tidig kväll. Men ja, det är ingen stress. Jag ska lossa som sagt imorgon på Sveavägen. Så att, men ja, jävlar, det är Stockholm och jag, alltså det är, ja, det här kommer bli bra som fan. Det är en utmaning, verkligen. Så där, vi har varit inne på Sveavägen första vändan, så nu är vi tillbaka till släpen här och ska flänsa de sista 15 pallarna och sen åka in till snickarna där inne, så ska de få dem och bli klara. Så rent och snyggt. Stolparna står, det är ett helt nytt skåp. Jävla belysning, kolla. Värsta diskoteksbelysningen ju. Var är lampan?
tvätta skåpet. Jag har inte så stark högtryckstvätt här hemma. Så att, men här ner till i alla fall. Kolla. Och det är becksvart med. Så jag har ju min pannlampa. Ser ni katten? Shit, it's some fan. Oj. Skitgris, oj. Så blir det ju. Inte lätt. Ja. Min OCD är lite... har det lite jobbigt med den här vita färgen. Men det ska väl gå bra, tror jag. Elin är på jobb. Så jag har guidat lite med bilen. Lite klistermärke. De ska väck. Det blev inte så bra som jag tänkte att det skulle bli. Speglarna har fått lite klistermärke som ni såg innan. Riktigt jävla nice. Ja. Bilen hemma på gården, det är fan inte dåligt. Släpen står ner på byn, tom. Redo att lastas på måndag. Så att ja, jag dricker någon bär. Grejar lite. Kan det vara att jag har kapat sönder lite grejer och ska måla detta vitt då? Hoppas att det blir rätt vit. Det är lite svårt att hitta rätt vit färg. Det är inte alltid så jävla solklart så att, men ja. Men denna videon blir inte så lång. Men jag hoppas ni är nöjda ändå. Jag sticker till Skåne på måndag och sen så ska jag till Norge. Men det får ni reda på nästa vecka. Men jag kan säga att jag ska inte jättelångt upp, men hyfsat långt upp. Ja, faktiskt. Så att, det ska bli kul. Riktigt kul. Tack för den här veckan. Hoppas att ni kan leva med att videorna kommer kanske lite... De kommer lite pö om pö. Det är svårt att säga att det datumet kommer och den dagen kommer det. Så att ni får ha lite förståelse. Annars är det svårt att kunna behaga. Jag kommer iväg vissa veckor så kan det inte bli så bra. Och så här. Så att det kan bli lite oregelbundet nu. Men jag ska försöka göra så gott jag kan. Så hoppas ni kan leva med det. Och är det något ni undrar får ni skriva på Instagram, för det är jag som lättast att få tag på. Så att, tack som fan, ha det gott och ni är bäst. Och alla som har gillat kommenterat både på YouTube och Instagram. Tack, det värmer hjärtat. Detta känns så jävla bra. Kolla här. Nu är jag klar. Nu skiter jag detta för idag. Nu ska jag spela tv-spel. Vi ses nästa vecka. Ha det gott. Hej.